Bekvämt, Larry? Mm. Vore det med en pilsner och något att doppa i? Nej, jag vilar lite grann bara före rusningen. Ja, det saknas ju kunder. Men där du saknar är en slav som fläktar dig med ett stort jävla palmblad. Ja, då vet jag vilken slav jag vill ha. Kolla! Kolla vilka muskler. Undrar om inte jag glömde beställa frösen broiler, tror jag. Nillan, har någon glömt öppna affären när du skrämt bort alla kunder med din sminkning, kanske? Någon som har sett Edvin? Nej, och det har varit fantastiskt. Ja, en dag utan Edvin är som en dag i himlen. Han undrar hur det känns att jobba med riktiga människor, tror jag. Här har vi sån arg kål. Surkål. Grönsaker på burk. Ja, de växer ju inte på burk då. Utan när de är fullvuxna så trycker de i dem. Det är så det fungerar. Ja, ja man, här är såna. Tänk att du kan så mycket. Jo, det här är en som kan. Jo, vi har alla fotografiskt minne. Här på, vad fan heter det nu? Dorkens. Ja, Dorkens, ja. Ja, och läsken då, den som du skulle ha är där borta. Och mjölken, den har du där. Den har du där, men det har du lagt gott om själv, kanske. Här är såna här meloner. Ja. Japp. Ja, det ser nästan ut som meloner. Och här, ja, det är Sture, vår största grönsak då. Och så har du... Sture, där ja. Jag får faktiskt be om ursäkt för Edvin här. Han fick en traktor i huvudet när han var liten. Edvin har visat mig alla era produkter. Ja. Så fruktansvärt dom. Ja, det är fantastiskt att han kan alla de här sakerna utan tur. Ja, här har vi snitzel till exempel. Snabbburgare, små köttbullar och gourmetpytt. Ja. I panna. Utan till. Det har Edvin redan visat. Ja, men, och schalsarsnitchen. Ja. Vi kanske kan ta allting från början om damen följer med. Jag hinner inte. Hä? Jag ska köpa svarta sidenlakan till min hjärtformade vattensäng. Vattensäng? Hur är de att ligga med? Jag säger som två fullmogna. Tomater. Jag skulle bara ha lite läsk, ja. Ja, det kan jag visa. Det tar jag. Nej. Det var några stycken, kanske rent av en hel back. Jag ska nog ha ännu mer faktiskt. Ja. Tre backar var det, ja. Tre backar kanske. Här på Dalken så är vi service-blinded. Hon är inte riktigt bra så. Jag ska ha fest ikväll. Yes, jag har väldigt mycket där. Jag kan hjälpa dig, Sture. Ge fan i mina pattar. Backar. Ska jag inte ta två? Jo, tack. Ja, det gör jag det. Nej. Tänk att du orkar så mycket. Du måste vara väldigt stark. Mycket? Detta på... Ja, urstark. Jag var elitbrottare som ung. Så manligt. Din fru måste vara stolt av. Jag är ogift. Fruktansvärt ogift. Jag bor ensam, ja. Jag är egentligen en ganska ensam människa. Jag tycker om djur och natur och långa månskenspromenader. Ja. Mysiga hemmakvällar. Men du kanske skulle vilja komma till min fest ikväll då. Vill du dig? Naturligtvis inte. Bella, bäst du ställer ner dem i backar så du inte förlyfter det. Det är ingen fara. Han är urstark. Han var elitbrottare som han. Alltså, ja, Ålen Bergholm. Ja, honom hade jag nästan glömt. Han är fortfarande lika slipprig. Där kommer... Åh!
precis det som du gick runt och fjantade för det där inga patt-Lisa. Fjanta mig? Jag visar bara damen lite av Dolkens berömda serviceanda. Vad du än visar så visar du lite för mu. Du behöver gå till en doktor. Doktor? Aldrig i livet. Din sjukhusskräck är barnslig. Sjukhusskräck? Ja! Ja, du är så rädd för doktorer så du är nära på svimmar bara du ser en liten plåsterlapp. Ja, nu har jag i alla fall bara sträckt en muskel. En muskel? Jaha, ja. Då har du inga större smärta. Läkare bara te för att hitta fel på ord. Allt för att kunna skriva feta räkningar. Annars hade ju varenda golfbana fått slå igen. Du är hopplös. Mm. Men vill du gå runt och ha ont så är det dina egna bekymmer. Titta här, Evi. Jag lyfter den här vattenbehållaren precis som om den vore tom. Herregud, den är tom. Den fulle står där och du är inte i form till att lyfta den. Edvin! Ropa inte på den fjanten, det här fixar jag. Men snälla Sture. Kalla inte tjuren från fegen för snäll. Va? Ja, du får hjälpa mig att byta vattenbehållaren. Jag ska inte ha hjälp av någon, sa jag. Om jag så ska knäcka mig och få tillbringa 3 veckor på sjukhus så ska jag göra detta själv. Edvin, ta hit behållaren. Tovigt, alla var tog. Ta hit behållaren. Ska inte jag hjälpa dig? Jag fixar det själv. Skulle inte hjälpa dig? Nej, har jag sagt. Du får säga till om du behöver hjälp. Han behövde ingen hjälp. Han behöver en doktor. Jag ringer golfbana. Hallå. Okej, kan du berätta för mig hur det gick till när du skadade nu då? Jaha. Jo, jag fick foten i framhjulet på cykeln så det låste sig. Och det var inte bättre än styret ställs på tvären och träffar mig mitt på... I mitten. Här. Ja, det gjorde ont så in i huset. Ja, men det är läkt nu. Ja, de första veckorna var värst för då kunde jag inte äta. Vänta här nu. Hur länge sedan var det här? Ja, har du sett här? 12 år. Tror jag det var. Eller om jag var på mitt 11:e. Sen dess har han faktiskt inte stått still i utvecklingen. Men han har heller inte gått framåt. Det är jag som är skadad. Det var den idioten körde mig bara hit. Det är du som är Sture Bergholm. Just det. Ska vi se då, har du svarat på alla frågor? Ja, men den vägrar jag svara på. Civilstånd? Ja, det går ju att missuppfatta om man anstränger sig. Ska vi se här, ålder, då har du skrivit ungefär som Björn Borg. Stämmer. Och hur gammal är Björn Borg då? Ungefär som jag. Kan man inte tro? Nu får du tala om var det är någonstans du har ont av. Hela ingenting att bråka om. Så lät inte i bilen på vägen hit. Så. Nej, det lät som vi var på väg till slagstuset istället för sjukhuset. Det var roligt. Slagstus, sjukhus, det rimmar ju. Det börjar göra lite ont där. Ja, jag började ju. Ja, sen gick det över hit. Sen gick det över. Sen har det tröttat sig. Ibland märker man det knappt alls. Just nu så är det borta. Nu är det borta, ja. Och det är jag med snart. Adjö. Ja, så ska det låta. Jag lockar på med pigorna. Ja, det måste jag titta på. Måste vi titta på. Är det inte bättre att vi väntar på doktorn istället? Det är jag som är doktorn. Du är bara en liten tösasnott. Gästerna blev här i den. Var är den gamla handdoktorn? Så som alltid jag fick geléhallon av då. Du, Dr. Bergström, han är på golfsemester. Men ta det alldeles lugnt. Jag har alla kvalifikationer som behövs. Läkarexamen och handikapp 12. Sitter jag på byxorna nu? Nej, aldrig i livet. Är du nervös?
Sture, nej, nej, nej. Det är en riktig hårding. Jag tänker om detta hade varit Bertilsson. Han är så rädd av oss att han måste ha lokalbedömning när han klipper sig. Ja, jag klipper mig själv. Gör det ont här? Här känner jag ingenting. Nej. Här då? Inte här heller. Nej. Åh, min pappa. Han var en oförglömlig man. Oh. Det kändes lite. Du, det verkar som om du har fått brock. Brock? Hur skulle jag kunna få det? Jag lyfte ju bara några flaskor. Några flaskor? Ett helt bryggeri har du ju nästan. Han gjorde sig te för Pat-Lisa. Så han... Ja, jag tror jag förstår. Ligg nu kvar här och slappna av så ska jag kolla upp lite saker. Ja, nej, inte du. Jo, jag sa ju dig. Ja, det kanske är en bra idé. Vi kan ju byta. Ah! Vänta, syster, du satte den i fel ämne. Nej. För 5 år sedan har det här operationen inte varit möjlig. Men tack vare vår forskning lyckas nu hela 35% av operationerna. Oroa eller inte. Med lite tur, men du får behålla ditt ena ben. Nej, doktor Fong, det här är inte Larsson, det här är Bergholm, brocket. Nej, men jag tycker de ser likadana ut allihop. Jag heter Edvin Eriksson och jag tycker om kinesmat. Men vänta, kan ni skriva ut ett recept på sånt här risbrännvin? Så ja, Bergholm. Nu har jag sett till att ordna en operationstid så snart som möjligt. Finns väl ingen anledning att dra ut på det hela, va? Operation? Alla redan? Nej, men jag är bra! Titta där! Det där, det är doktor Magnusson. Det är vår kirurg. Det är han som ska göra jobbet. Ja, men det verkar ju vara en riktig man med ett trovärdigt ansikte, ja. I alla fall. Då ska jag presentera er. Doktor Magnusson, kom och hälsa på Sture Bergholm. Det är kolugnt, Sture. Den här operationen kan göra med hela handen bakbunden. Kommer gå så fort så du kommer inte att märka det. Ja, det gick väldigt fort. Jag märkte ingenting. Adjö. Edvin, sitter du här? Ja, Sture är ju borta. Han ska bara vara borta i en vecka. Du behöver inte oroa dig, Edvin. Jag kommer att göra allt som Sture brukar göra för dig. Försök, jag hugger armar och det. Sture, vad gör du här? Hej, Edvin. Jag är nyopererad. Det gick fruktansvärt bra. Varför har du solglasögon på dig då? Solglasögon? Ja, nej, det är operationsljuset, vet du, det är starkt. Då måste man ha det. Detta verkar konstigt. Säger du verkligen som det är nu? Som det är? Ja, som det är. Som det är och som det är. Varför skulle inte jag säga sanningen? Nej, det smärtar mig fruktansvärt att du tror att jag ljuger. Du ska inte bråka här. Ha! Det var ju roligt. Brock, brocka. Har ju brockst. Då blir det ju när han har rymt från sjukhuset. Ja. Som sagt, det smärtar mig fruktansvärt att... Men säg inte det till mig, säg det till sjukvårdarna som kommer nu. Sjukvårdare? Ja, Edvin, jag är inte här. Säg inte ett knyst. Kom ihåg att det är jag som betalar ut era löner. Nej, du vill inte ha något.
Är möjligen Sture Bergholm här? Nej, han är inte här. Nej, vi får väl leta vidare då. Ursäkta. Men där. Käftigt, Vin! Du är ju inte här. Men du förstår, här är där man är. Och där är där man inte är. Ja, det säger de i alla fall på 5 myror är mer än fler elefanter. Ser lite blek ut. Tänk om han är död. Nej. Det sista jag sa till honom var snåla jävla gnidgubbe. Är du? Sture, är du? Det är ju fruktansvärt. Katastrof! Lite choklad från oss allesammans, till och med Edvin. Ja, men det behövde ni inte. Jag menar, det måste ha varit svindyr. Ja, nej, inte för oss. Vi tog den från affären. Ta inte mig. Ni behövde inte. Jag tycker att den här operationen är ett stort misstag, alltså. Så varför det? Jag har snackat med min holistiska helare och han säger att man kan bota ett brock utan operation. Alltså, hur då? En fullmånenatt på en galgbacke så svingar man en död höna i luften 3 gånger. Ja. Sen begraver man den i trädgården. Ja. Och det skulle bota brock. Och vårter. Ja, det kan ju vara värt ett försök. Ja. Jag förstår det, Sture. De här läkarna kan göra några fruktansvärda misstag. Jag ser bara på mig hur det gick när de skulle ta min blindtarm. Och de tog din hjärna istället. Ja, nej, fan. Nej, men de kan ju glömma saker inuti igen. Ja. Alltså, så vad glömde de på dig då? Ja, i mitt fall var det blindtarmen. Jag är ledsen, men besökstiden är slut. Då säger vi så, Sture. Bergholm, nu kommer sköterskan snart in här för att raka er. Raka? Vad fan, jag är knappt någon skäggstubb alls. Det är inte där du ska rakas. All right, detta vill jag se. Det är Anna heller, du sjas iväg mig. Ja. Nej! Det kommer att ordna sig rätta, Sture. Ja. Jag skulle vilja säga en sak till dig, Evi. Ja. Du betyder väldigt mycket för mig. Mm, det vet jag, Sture. Och för det andra så... Jag är skiträdd. Hjälp mig härifrån! Hjälp mig! Ja, du har ner den här inne lite grann, förstår du? Jag har talat med kirurgen och han säger att det är nästan på världens enklaste operation detta. Om han är nykter, ja. Är jag dö eller har jag hamnat i helvetet? Inte än. Jag tänkte bara ha sällskap lite. Man kroppte lite. Och så sådana här brockoperationer, de är inte farliga. Fast det är klart, det skulle ju inte farbror Anton hållit med om han hade levat idag. Du dog han under en brockoperation? Ja, inte för han dog han för att han blev överkörd av snöslunga. Fast det blev han med en gång. Det var när jag råkade halka på gaspedalen så. Larry. Mm. Ja, Sture kommer att älska dig för detta. Tror du?
platoniskt lärt. Platoniskt. Vad synd. För ett litet ögonblick fick begreppet skattefria arbetsförmåner en helt ny mening. Ja, det skulle faktiskt bli riktigt skönt att få hem han igen. Jag har inte sett honom på 3 dagar. 3 dagar? Har du inte hälsat på han? Nej, han ville inte det. Konstigt, va? Karar. Vem begriper sig på karar? Så, nu är han på väg. Tack så kompis. Det är lugnt, det är lugnt. Ni känner väl Sture? Nu ska han tjata om taxipriset i minst 5 minuter. Larry, du får en blå som dina ögon. Tackar. Rasmus, rosa passar din babyhud. Edvin, du får en gul, samma färg som din ryggrad. Är den gul ryggraden? Jaha. Ja, då är det kanske där snoret kommer ifrån. Det är ju otroligt. Alltså, taxichaufförer, de är otroliga. Han trodde alltså att jag skulle stoppa upp en 50-öring där. Inga bestående men, inga brutna ben, ingen stul med ambulansen. Nej, nu är vi loss. Och vi är glada förstås. Sture har kommit tillbaka till oss. Yeah! Vlar så bra. Vi har skrivit det själva. Alltså, han kunde ha svaret på att det var Björn och Benny. Ja, jag får i alla fall tacka så hjärtligt för detta underbara mottagande efter min... Efter min nästan mirakulösa flykt. Jag kunde inte bättre. Vad fan, jag gjorde så gott jag kunde. Jag tog på mig deras bakvända klänningar och jag följde deras plåtpötter och åt deras skitmat. Hedvin, det är dags. Just det. Bom, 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 bom. Din operation har flyttats till 6 imorgon bitti. 6 imorgon bitti? Ja. Nej, Sture, vi får vänta tills du har blivit frisk. Oh, hej. Vad synd att du inte kunde komma på festen. Ja, jag fick vissa förhinder. Ja, jag förstår det. Ja, det är alltså inte som det ser ut. Vad bra. För jag ska ha fest ikväll igen. Alltså? Det blir en ännu större fest. Jag skulle bli jätteglad om du kunde komma då. Nej, jag får nog avböja. Jag har nog annat för mig då. Det gör inget. Jag kommer få gott om sällskap ändå. Mm. Kom pojkar, så går vi. Bom, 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 bom,